allihopa och välkommen tillbaka till Ocarina of Time 3DS på kanalen Mystastic. Det är jag som är Danne och idag så har vi fått tag på alla tre Spiritual Stones. Det innebär att vi ska springa mot slottet i Hyrule och prata med Zelda. Och så ska vi öppna dörren av tid i Temple of Time. Så det är många titlar och många namn och massa grejer. Men varför är det stängt här för? Vad tusan? Vem har stängt igen här? Jag vill in. Åh, så spännande. Men man vet vad som ska hända, då, men det fortfarande vet man inte. Då är det, Åh, bra att det öppnades. Så kommer vi in. Åh nej, men Zelda! Vad tusan! Mhm. Oh my lord! Åh, det ser så ond ut, det är galet! Hon försvann! Du där, gossen! Du måste ha sett en vit häst galoppera förbi här. Var sprang de? Svara! Jag vill inte. Yeah, boy! Jaså, du tror att du kan skydda dem från mig? Du har verkligen mod, grabben. Du tror du kan besegra mig? Väldigt roligt, jag gillar din attityd. Nej. Au. Bo. Patetiska lilla gosse. Förstår du inte vem det är du har att göra med? Det är jag som är Ganondorf och snart kommer jag att äga hela den här världen. Det stod inte, men det var den attityden han hade, så det känns bra läge. Åh, nej! Vad konstigt, hur ska vi rädda Zeldi? Zeldis? Sibizu? Hur ska det gå? Men det var tur att Zelda kastade någonting åt oss i alla fall. Boop! Bam, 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 bam. Hä, vad är det där för någonting? Vad är det för någonting? Huh? Yeah! Du hittar Ocarina of Time som speltiteln! Det här är den kungliga familjens gömda skatt som Zelda har lämnat bakom sig. Den lyser med ett mystiskt ljus. Så vi slänger bort den där fina som Saria gjorde åt oss. Tycker du jag ska ha kvar den? Den är fin. Danne, kan du höra mig? Det är jag, Zelda. Jo, ja, men jag hör dig. Det är inga problem. Danne, när du håller den ocarinan i dina händer så kommer jag inte vara omkring längre. Jag ville vänta på dig, men jag kunde inte vänta mycket längre. Till slut så kunde jag åtminstone lära dig den här låten. Åh, okej. YLR, YLR. Ugh. Ah, vilken jobbig. Okej. Okay. Man håller så konstigt på den här. Oh yeah. Yeah, boy! Ah, så bra musik. Det är så bra musik i det här spelet. Det är galet. Du har lärt dig tiden av sång. Oh my god, det är den bästa låten! Yeah, boy! Danne, gå nu och spela den här låten framför altaret i Temple of Time. Du måste skydda Triforcen! Okej! Okay. I will do it for you, girl! Hej! Oh,
Nej, för lugna ner dig. Navi, lugna dig, lugna dig. Ja, nej men inte åt det hållet. Vad tusan. All right. Nu har vi gjort alla main quests, alla såna här bluttar på kartan är borta. Det enda vi kan göra nu är faktiskt att gå till Temple of Time. Det är spännande, för det är nu storyn drar igång ordentligt, mina vänner. Ni som inte vet, ni kommer bli bara, va? Är det det som händer? Och ni som vet, ni kommer bara, ah, nu händer det. Bra sammanfattning på vad som händer. Temple of Time ser ut som ett kort. Temple of Time är pre-rendered. Temple of Time ser ut som ett kort. För att det är så coolt. Det blir bra. Alltså allt är Triforce, till och med där uppe i taket. Det är så sjukt snyggt. Ja, så snyggt du gjort till det. Hey, Chica-stone! Vad gör du här? What's up? Chica-stone ser väldigt exalterad ut. Fast det är som om den vill säga något till dig. Guidance. Nej. Jag vet vad jag ska göra. Jag vill inte se. Den där kommer bara avsluta. Det kommer bli spoilers för alla. Det är det inte se. Det finns tre hål i och inspektion här. Du som äger de spirituella stenarna som står framför i med en Ocarina of Time spela Song of Time. Det är så instruktioner. Ja, men vad bra. Det är bra, det är lätta instruktioner i alla fall. La-di-do-di-do-di-do-da-da-da-da. Yeah, boy. Nu du. Och med de tre spiritual stones, tack. Yeah. Och så ser det lite bra ut i det här spelet. Det ser så himla fresh ut liksom. Han ser så kantiga. Men det är nice. Det är nice. Du-du-du. Yeah. Jag kan säga så också. Efter man gör det man gör här. Så är det mer mitt huvud som är så här. Bara, jag vet inte 100%. Liksom, jag kan starta mycket mer. Jag kan se när det här. Alltså kolla. Yeah, boy. Snyggt. Så vi går in hit. Och vad hittar vi här för någonting kan vi tro? Danne, är det där? Jag fick hurven! Jag fick hurven på min arm! Kom! På riktigt, jag bara, ah! Det heliga svärdet. Va? Jag vet inte, så har jag inte läst det. Det är typ det jag sa. Det är din Master Sword! Yeah, boy! Nu är det, nu är det. Yeah! Nu händer grejer. Vad tror ni händer? Bra jobbat! Precis som jag trodde så var det du som höll nycklarna till The Door of Time. Du har öppnat porten till mig in i The Sacred Realm. Ja, jag skyddar dig i allt, grabben. Det är lite spännande, för det finns ju teorier som säger att om Link bara inte skulle göra någonting, då skulle Ganon aldrig komma till makten. För det är på grund av han som kom in i den här dörren. Det är coolt. Danne. Vakna. Danne är den utvalda. Det är jag! Men vart är vi? Det ser ut som tentaklen i den förra borgen. De här strålarna här. Det är vattenstrålar, men det ser ut som det. Weird. Ja? Nej, men det är en person. Jag är Raru. En av de forntida sages av tid. För en lång tid sedan så hade vi från forntida stages byggt det här Temple of Time för att skydda ingången till den heliga realmen. Det här är Chamber of Sages som är inne i Temple of Light. Se, det är så mycket namn, det är så mycket grejer. I Temple of Light, som är center of the Sacred Realm, så är det sista beskyddande höljet från Ganondorfs onda styrkor.
och Master Sword, den ondskeförstörande svärde som du drog från pedestalen av tid, det är den sista nyckeln till The Sacred Realm. Den heliga römmen, Danne, var inte orolig, men titta på dig själv. Åh, vad bra det såg ut! Jesus, kolla! Jag är vuxen nu! Han ser så himla mycket bättre ut. Jag menar, jag kommer ihåg när man sett det första gången såg det här, man bara... Mm. Danne, du står nu, du har vuxit upp! Och Master Sword är förseglat blad som de onda aldrig kan röra. Bara en person som är värdig av titeln Hero of Time kan dra det från pedestalen av tid. Men när du drog det så var du alldeles för ung för att vara The Hero of Time. Därför så har din själ vändrat här i 7 år. Och nu är du gammal nog. Och tiden har kommit för dig att vakna som den riktiga hjälten av tid. Förstår du ditt öde? Ja, men det gör jag. Kom ihåg. Det var du som öppnade Door of Time i namnet av fred. Men Ganondorf, Gerud och kungen av tjuvar, använde det här för att komma in i The Sacred Realm. Han fick tag på Triforcen i Temple of Light. Och med hans kraft så blev han kungen av ondska. Hans onda kraft spred sig över hela Hyrule. I 7 korta år så har han förvandlat hela Hyrule till en värld med monster. Min kraft, nu har vi nu väldigt lite influens, till och med här i Sacred Realm. Ja, det är bara här i Sacred Realm som jag har någon som helst form av kraft. Men det finns fortfarande hopp. Det finns kraften hos alla sages. Och när kraften av alla sages har bevaknat så kommer The Sages Seal att hjälpa till och slåss mot de onda. Typ. Jag, Rauru, är en av de sages och din kraft att slåss tillsammans med sages som du hittar gör dig till The Hero of Time. The Hero of Time valde av The Master Sword. Just det, ta min spirit med dig, min själ. Det är en kraft, och hitta alla andra krafter och andra sages, gör dem till din egen. La. Så de som hänger med nu så förstår att det är 5 borgar. Ni hänger med. Yeah. För det är 5 amuletter till. Du fick Ljusets medaljong. Nu är du lite bättre än du var förut. De här gör inte så mycket egentligen. De är bara lite coola. Hitta de andra sages och rädda Hyrule. All right. Jag lovar. Jag ska göra mitt absolut bästa. La. Det är coolt. Det är coolt det här nu att man är vuxen på det här sättet. För de som inte vet också så kan man ju använda det här för att gå tillbaka i tiden och göra grejer när man var liten. Alltså det handlar om att hoppa fram och tillbaka lite igen. Vilket är lite tidsjobbigt. Men det är snyggt. Danne, vi tillbaka i Temple of Time. Men 7 år har verkligen gått. Det ser ut som du inte kan använda alla vapen som du hade när du var barn, men nu sticker jag ifrån. Det är lite irriterande, men så kan det vara. Har vi något item? Nej, just det. En grej till. Åh, en kika. De här är coola. Nu du. Det här är coolt. Det här är kik. Kik är så sjukt cool. Jag har väntat på dig jättelänge, hjälten av tid. När ondska äger allt så väcks en röst från The Sacred Realm som kallar på dem vars öde att bli sages. De som äger de 5 templerna. En i den djupa skogen, en i höga bergen, en i en sjö. En i ett hus av de döda och en i gudinnan av sand. Tillsammans med The Hero of Time som vaknade upp alla de här från de onda kan få tillbaka ljuset någon gång i den här världen. Jag bara babblar nu, men det får bli vad det blir. Det här är legenden som templet har haft med sin tid. Mitt folk, med The Sheikah. Jag heter Sheik, survivor, överlevare av The Sheikah. Jag ser att du står här och håller det mytiska Master Sword. Och du ser verkligen ut som den legendariska hjälten av tid.
Om du verkligen tror på legenden så har du inget val. Du måste hitta de fem templerna och väcka de fem sages. Okej. En sage väntar nu i The Forest Temple. En sage är en flicka som jag är säker på att du känner. Men på grund av den onda kraften i templet så kan hon inte längre höra uppvaknande kallet från The Sacred Realm. Så just som du är equippad just nu så kan du inte ens komma in i templet. Men om du tror på vad jag säger så ska du gå till Kakariko Village. Förstår du? Hänger du med? Hänger du med, Anna? Förstår du? Vad ska jag dit och göra? Check! Yeah, boy! Nu är det, okej. Vi börjar med Kakariko Village. Det känns inte lika snabb längre. Kanske inte alltid ska göra det där. Alltså, kolla nu. Allt är förstört! Ganon är så ond! Yay! Fina hoppet är kvar i alla fall. Åh nej! Allt är äckligt! Det är zombies! Allt är äckligt nu. Nedrans, Ganon! Nedrans, säger jag! En dag ska han få... Jag ska minsann visa han. Vad har vi för items? Så ser vad har vi för någonting. Vi har Din's Fire. Det är nice. Vi har ju tre flaskor till och med. Just vi fick en lum. Vi har tre av fyra flaskor. Den fjärde får man faktiskt i ett rum just förbi. Men det är drygt tidskrävande. Man måste hitta massa spöken och grejer. Tror inte jag kommer gå efter att fixa det i den här. Det blev dag väldigt fort. I den här let's playen. Kanske senare i så fall. För jag vill gärna hästen för det ska gå fortare. För det är ett himla. Det tar en evighet verkligen. Jesus Christ. Vad var det man skulle göra? Var det här man skulle gå till kyrkogården och göra någonting? Jag kommer inte ihåg. I stället är det en svår utmaning om det är det jag tror att det är. Men det bygger sig. Jag brukar inte alltid klara av den. Hej hörni! Ni var ju i stan förut, vad galet. Oh, ska vi gå in och kolla på spindelgrabbarna? Spindelgossen. Jag har inte sett, det är hit man går med alla Golden Skull Tools. Jag ser att någon har blivit vanlig. För det är någon som är cursed här inne. Ja, du är vanlig igen. Hej, jag är glad. Hej, jag är glad! Här får du en reward! Ooh! Ja, men tackar! Hej, är det bra? Jag mår inte bra, alltså! Shit! Du tar ju 16 stycken! Åh, vad bra! Åh, snälla! Åh, du kommer jätterik ifall du förstör alla! Snälla, förstör allihopa! Snälla! Okej! Okay. Nu kan vi ha 200 spänn, det är ju bra som helst! Jag trodde det var först vid 20, kanske 20 man får Rumblepacken. Vilket är lite tråkigt, men... Ah, ja. När de byggt ut det, för det var ett hus som man har byggt på förut, men nu är det klart. Nu är det klart hus, men de har pilbågar som går tillbaka hit. Och det har vi ju inte än. Oh, nu kanske man kan göra Song of Storm. Jag måste kolla, jag måste göra det. Hej grabben, är det bra? Jag kommer aldrig glömma bort vad som hände den här dagen för 7 år sedan. Det var den där Ocarina-gossens fel. Och nästa gång han kommer hit så ska jag ska smaka till han. Okej. Oh, du är också Ocarina. Åh, vad tusan. Det påminner om den där gången för 7 år sedan. Den där grabben som kom hit och spelade den där konstiga låten. Förstörde hela windmillen. Yeah. Eller A. Okej, yes. Den här. Da-da-da-la-da-da-da-da-da. Yeah, boy! Den behöver vi inte än, men den är bra. Tills vidare så är den kul att ha gjort. Behöver inte den för ganska långt in i den här låten egentligen. Alla låtar har ju som en användning. Jag tänkte se vad den gör än, utöver att det börjar regna. Så windmillen blir ett galen, kolla nu. Helt galet, mina vänner. Kommer det mera. Ja, men vi går in, vi har ett pröv graveyard, för jag... Jag tror att det kan vara det som vi är ute efter nu till första början, men jag vet inte riktigt. Men det blir bra. Jag tror på det här. Jag tror att det blir rätt. Ska vi se. Visst. Hej spöket, är det bra? Hör du? Nej, lurar du inte. Jag måste dra bak en sån här. Den här graven har blommor. Vi ser den måste dra bak och så är det en utmaning här typ. Ja, precis. Det var, om inte det vi ska göra så kan man åtminstone göra det nu. Just det. Åh, det är gravediggern. Hej, grabben.
Jag är snabbare på att springa. Jag ser inte så snabb ut, men jag är väldigt snabb. Vi racear, vet jag. Får jag med mig om du vågar? All right. Så nu om jag blir för långsam så kommer jag förlora det här. Det enda jag måste göra är att inte förlora. Fast jag får en skatt. Ja, men... Au. Det är själva grejen. Allt går ut, man ska få hans skatt. Ja, precis. Man behöver gå in i tempel, första templet. Det stämmer. Det var den här grejen vi ska göra. Jag hade faktiskt glömt bort det. Jag fann den här ganska svåra för en stund. Vi får se. Jag blir rädd. Det här med att springa på hans eldar är inte så jättekul heller. Wow. Jävla. Nej. Nu börjar jag klia min näsa. Nej. Nej, inget sånt där. Wow. Lägg av med det där. Ingen ljud. Ingen ljud så här. Ingen massa konstiga ljud. Det gillar jag inte. Hör du? Okej. Okay. Det blir lugnt. Det är lugnt. Jävla. Au. Au. Jesus Christ alltså. Undrar om det finns några andra skatter där inne egentligen. Så ska man gå och utforska. Någon måste ha gjort det någon gång. Men inte jag. Wow, Jesus. Jag skulle säga eldarna så nära hörnen. Jag vill som komma kapp och... Wow, okej. Hä? Spring. Spring mannen. Yeah, boy. Yeah. Ah, det var inte så svårt. All right, cool. Hej, bra. Wow, det här racet var 1 minut och 8 sekunder. Grabben, du var väldigt snabb för att hänga med mig. För som en reward så får du min hookshot. Det är jättebra, jag kan skjuta till sig saker och skjuta på folk. Det är jättekul. Vi kommer tillbaka igen om du vill battla. Alright. Yeah, boy. Yeah, jag ska ta så här. Så ja. Nice, det här är riktigt bra alltså. Yeah, tackar. Då ska vi se här. Och då lägger man den så. Yeah, då har vi den, det är nice. Wow. Finns det man får ta bort de här? Hur var det man? Vilken var den, ska vi se. Det finns en liten grej man trycker för att se vad låter, tror jag. Jag tycker det var en liten markering för det. Så jag tror, varför gjorde jag Song of Storm? Det var inte alls det jag var ute efter. Jag vill göra, vart har vi Song of Storm, Song of Time. Det var ILR var det. Åh, sämst. Nej! För den där blå locken kan man ta bort med Song of Time nämligen. Yay. Jag tror man måste lära sig det här. Det fattar man inte, man ser bara lite markering. Så man bara, åh, vad är det för någonting? Vad tusan. Yay. Så gjorde jag Song of Storm, det här var ju dummaste jag gjort. För då kom vi in hit igen. Ah, just det, man kunde ju bara väntat. Då kunde jag ta det när jag kom hit. Ja, men, jag sprang runt i cirklar. Allting är connected. Lite läskigt att tänka på det här, så är det connected med min grav. Nu ramlar jag ner, kan jag komma upp där? Wow. Skit. Ah, kom igen. Skämtar du med mig? Kommer jag seriöst inte upp där nu? Hopp, det var det hjärtat det! Snälla! Ah, screw it. Vad tusan, vi behöver inga hjärtan. Hörrni, nu gör vi så här, mina kära vänner, att vi avslutar den här episoden här. I nästa episod så kommer vi att köra vidare mot... Forest Temple heter det. Just det. Vilket är det första templet, tror jag, som man rekommenderar att man gör den ordningen i alla fall. Och det kommer bli kul. Hoppas ni tycker den här var en rolig episod. Om ni gillar den här episoden så uppskattar jag jättemycket ifall ni lämnar en like, en kommentar och inte redan gör det, en prenumerering. Så ses vi i nästa episod. Vi kanske till och med gör så att jag kör igenom hela Forest Temple nästa, så vi får den här serien bli gå galant och fort och bra. Vem vet, vi löser det då i alla fall. Tills nästa, jag som heter Anna, och hej då!